Första skaffade han sig redan efter 4 minuter. 1-0 från Bangura efter hörna och efter misstag av BP-målvakten Kristoffer Nordfeldt. Tryckade från 18 meter precis innan stängningsdags. Minut 90, 2-1 seger för AIK. Ung AIK-attack. Ska det komma en sista möjlighet att ta sig in i matchen här? Bangura! Det kommer det ju! Bangura! Lorentzon som ska ut. Under tiden tittar vi på Bangura. Dolly Jansson slår den bollen. Perfekt. Kan Bangura komma in i straffområdet? Bangura in mot Hansson. Bangura skjuter boll! Antonio Flavio skickade in bollen till Mohamed Bangura som stänkte in 2. AIK imponerade inte men vann med 2-0 och fick äntligen lite luft under sina. Här kommer AIK, Flavio in mot Mohamed Bangura som skaffar sig ett bra läge och kan avsluta. I Mjällby drälla med bollen och där är Ibrahim Bangura och snor åt sig bollen och iskallt sätter han 2-0. Ytterligare ett mål, en vänsterhörna, Daniel Gustafsson som var inblandad mycket idag och där är han igen, Bangura. Vrider lite på mittfältet här, ska Kota komma till det. Sätter Bangura, skjuter! Oj, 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 vi har sett kanske årets mål. Han är ganska stark när han kommer fram i den här situationen. Och då är det 1-1 efter det. Tete Bangura är på första stolpen. Det är Tete Bangura mot Daniel Andersson. Tete Bangura! I mål! Hörnan från Pejli. Och det är bra! Och det är mål för AIK! Och kort därefter hittade samme Mutumba Tete Bangura. Martin Mutumba som hittar Tete Bangura. Och som om inte det vore nog kom även 3-1 precis före slutet. Tete igen, hans 10:e mål för säsongen. Sidan tittar upp och inne i boxen finns Tete Bangura som och han i sin tur ute hittar givetvis Tete Bangura. Och han gör inga misstag, han gör ett hattrick här fram och får en kalasträff. Bangura gör sitt 15:e mål för säsongen, ensam skytteligaledare. Och så bort mot Borges som gör 2-1. Borges gör sitt första allsvenska mål också. Han är dyr och han är omtalad. AIKs miljonvärvning Celso Borges har nu också börjat leverera för Stockholmsklubben. Efter 52 sekunder hade han inlett målskyttet med ett säkert avslut. Här kommer hörnan. Källqvist går ut och det är farligt och det är mål! 1-0 men det är vinkat eller nej då, det är godkänt. Det är godkänt. Och det är Borges som är sist på den där bollen. Och skickar bollen mot Borges som inte är offside. Här kommer Borges för 3-1. Skjuter när han fintar. Och lägger bollen mot mål. Fintar igen och skjuter 3-1. Oj, vilket mål av Borges. Får chansen. Det tar lite för lång tid på sig. Borges i mål! Till vänster. Här kommer Celso Borges 3-0. Bangura och Daniel Gustafsson som får chansen. Och Celso Borges 1-0 för AIK. Per Karlsson lyfter in. Skarv mot Igbara Nike. I mål! I Mutumba. Tjusigt. Och så den där avslutet. Det är ett sånt drömmål. Vi har Mutumba här som försöker dyrka upp det. Här är Igbara Nike. Tittar upp och serverar Kennedy Igbolanike! Den är skickliga, Goitom och Borges, två kvalitetsspelare och så returen och Kennedy gör mål direkt! Han gör mål direkt! En knapp kvart gammal är Nils-Erik Johansson nu skickar upp bollen till Kennedy Igbolanike som ger AIK ledningen med 1-0 med några minuter av den andra halvleken. Nick Skardara Goitom till Kennedy Igbolanike som verkligen är effektiv idag. Försvaret här då. Igbananike tar ett fast inlägg här visst. Och Igbananike! Vilket avslut! Som är där och här är farligt och här är mål! Nu har vi 1-0! Där kan Igbananike skjuter och bollen i mål! Nabil Bahoui, fin dragning och inlägget kommer här! Och det är ett drömmål! Låren som springer utanför honom. Här är Igbananike i mål! Och returen i mål! Igbanan gick igen. Ja, här är Goitom. Och här, Nabil Bahoui, 1-0! Moro som lyfter upp mot Bahoui för AIK. Här kommer Kvist!
läge för ett andra i matchen! Prestation från Nabil Bahoui som verkar trivas borta, eller som verkar trivas mot Åtvidaberg. Kolla på det där. Den 24 minuten så får man utdelning och det är en kanon ifrån Nabil Bahoui från cirka 30 meter. Vi spelar Nabil Bahoui som var hur kylig som helst i avslutet. 2-0 till AIK, vilket också blev slutresultatet. För Nabil Bahoui! Switch upp här. Och så kommer AIK reducerar i 67 minuten genom Nabil Bahoui som tog sig igenom passivt försvar och satte dra målet. Motove med ett inlägg. Goitom som får med sig den här bollen. Är det Goitom? Och jätteräddning med Goitom! Mycket folk framför mål. Hedvall överspelad. Och chans för AIK! Petat. Goitom! Ja, vad är det? Och ger målet till Goitom. Och Brusta och Goitom! Här är Hauksson som får fram målet till Lundholm. Och här, titta på Hedvall Goitom! In framför mål och Goitom! Linjen nu och han hittar in mot Goitom! Han inte får tag på och då kan Bangura pricka stolpen! Och lägger målet till Goitom som ger mål! Ja, han är! Kommer AI på möjlighet? Där tar till huvuden! Goitom vill ha den, här kommer Goitom! Och så kommer! Och det där blir farligt där inne därför att Goitom kommer! Hauksson in med bollen och Isak! Vilket mål från 16-åringen! 16-åringen i AIK. Mot Horn. Och då är det Alexander Isak som gör 1-0. Matchens enda mål prickades in av Alexander Isak. Daniel Sundgren. Klockan 20. Här kommer Isak mot Almebäck. Isak! Isak! I mål! Det där är en bra boll för Isak! Galleri. Blomberg in mot Isak. Ja. Så tar emot bollen och tar emot! Oj, oj, mål! Vilket ett mål i toppklass av Alexander Isak! Blomberg. Och här! Ja, det är så elegant! Basi lägger in bollen för Alexander Isak som kvitt. Det är en bra boll fram till Alexander Isak. Det är ett bra läge för hemmalaget. Och det är kvitterat! Uppvaktningen lyckas hitta fram den här ballen och så smäller 2-0 och då har Stefanelli gjort mål i AIK-tröjan. Vad är det, en bra boll fram mot Stefanelli? Så testar skott därifrån! Och vilket skott sen! Det är 2-0 för AIK! Stefanelli! Mot Blomberg! Vilken räddning, men returen går in och det är Stefanelli som gör 1-0. Han spelar Stefanelli! Och då är det 3. Kommer bollen till Stefanelli, Stefanelli! Det är 3-0 AIK! En passning till Stefanelli! Nej, Goitoms passning, vad är det där för någonting? Ja, det är underbart! Mot linjen, han släpper fint tillbaka också, Stefanelli! Släpper in väldigt fint! Och titta på det där! Bassi där och här kommer 2-0! Och då är det Stefanelli som är målskytt! Nabil Bahoui med inlägget för från Henok Goitom i den 12:e minuten. Så kommer lyftningen in mot Henok Goitom som utjämnar för AIK. In mot Henok Goitom som skjuter i mål. Goitom i mål. Ja, den är i mål till slut. Spelar Lukas Hägg Johansson. Han är höjd ur en topp. Till höger. Du har löpning av Henok Goitom som är igenom. Henok Goitom! Lyft in mot Goitom som nickar i mål! Jo då! Når fram till Goitom som är på rätt sida. Och det är mål igen, Henok Goitom. Det är inte offside, det är 2-0 för AIK. Som klackar bollen, Goitom igen! Och då är det 2-0 AIK! Mot Abrahamsson. AIK leder 2-0! Ja, det går undan. Henok Goitom skjuter! I mål! Med hörnan. Där fanns Goitom som missar, men passning går mot Elionossi. Saletros med passning in och nicken i mål. Hinner Sundgren, ja, Sundgren hinner den bollen och det är 1-0.
kommer Elionossi i löpning. Det är en bra löpning. Kan han också ta det bollen? Ja, visst! En variant istället där Hussein får stå och måtta inlägget. Åh, oh, det där är ett! Larsson in i straffområdet. Och en vinkling! De drar till direkt den här gången i turen. Och hamnar den. Åh, oh. Rätt ostört in med den där bollen mot Goitom. Så klackar den vidare och blir två ner i Eskelinen. Spelar mot Elionossi. Och Elionossi! Ja. Tarik Elionossi håller i. Fintar. Kommer skottet? Ja, det gör det. I mål! Och så kommer chippen mot bortre delen som är suverän! Här då, Goitom går vänster, går höger, går han mot mål och i mål, har det gör han! Så lyfter bollen, och det är nick i mål! Ytan. Här kommer en nick! Oh, han får säcka ut och det är turen i mål! Dimitri Addis, det är kort, Sigtursson och det! Bastian Larsson med ett lysande inlägg till Hena och Goitom. Fram den där bollen till Karol Metz, Metz mot Goitom, Goitom i läge för skott. Och drar iväg den där i mål! Inspelet är bra! Och titta! Och då räddar Brattberg i returen. Ja, titta den lilla touchen. Och så tar Goitom och gör som han vill. Mot Goitom. Nej, men titta Erik! Bahoui till Larsson. Och där är Goitom! Han lyfter. Och här är Goitom i huvudet. Och nu kommer faktiskt reduceringen. Nu kommer reduceringen. På ett mot Larsson. Och Goitom i mål! Det är ju riktigt bra och Lukic missar bollen. Goitom hinner inte dit i tid. Jo, det gör han. Ja, som sagt, Otto Markler har gjort mål. Från... en fin touch och där är Goitom och får in bollen i mål. Han får det. Henok Goitom. AIK på läget och Goitom placerar in. 2-0 AIK. Fint gjort av Rogic som hoppar över. Lämnar plats för bollen att komma till Henok Goitom. Som pressar på utifrån och gör... bort mot Goitom som gör mål för AIK. Framåt, tränar den här bollen lågt för Henok Goitom.